Nästa, grafen visar y är lika med 4x minus x upphöjt till 2. Lös med hjälp av grafen. Så har vi a där. Skulle titta. Y är lika med 0. Alltså den här är y är lika med 0. Så har vi x sub 1 och x sub 2. Ska vi titta. Är lika med 0. Den punkten och den punkten. Där. De som är blåa där nu. Så har vi x sub 1 är 0. X sub 2 är 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Precis. B. I är mindre än 0. Alltså den och den. Okej? Okay? Så, eller menar jag. Så x är mindre än 0. Eller x är större än 4. Betyder det. Okej? Okay? Så har vi C. 4x eller i är större än 3. Det betyder vi pratar om den här. I är större än 3. Så pratar vi om den där linjen först. Så pratar vi från den punkten till den punkten. Så har vi x är större än 1 men mindre än 3. Alltså x på den är 3. X på den här är 3.